kvalitet. Kvalitet. Vi har varit ute och gjort Maradonas förort, men vi ger oss inte där. Ja, du, är det match så är det match. Du vet väl hur planeringen egentligen såg ut? Nej. Vi skulle ju ha hunnit en match mellan Via Fiorito och den här matchen. Skämtar. Nej, planeringen var ju att vi skulle till Dock Sud, alltså den väldigt barska förorten, för att se andra divisionsfotboll. Men då hade de ju stängt den arenan för att det hade varit lite rörigt på läktarna, så ingen publik släpptes in. Så vi har gått en match kort hittills idag, men vi gör ju inte matchfria dagar här i Argentina. Nej, nej. Nu ska vi se serieledarna, Vélez. För det är väl, ja, om något det vi hittills har saknat lite grann under resan. Lite tja, okej fotboll. Kanske några offensiva ambitioner. En vilja att vinna matcher. Och kanske till och med göra några mål. Och Vélez toppar ju som du säger tabellen. Och de har gått otroligt bra sen sommaruppehållet. Spelat 10 matcher, vunnit 9. Gjort 4 mål i den ena matchen. 5 mål i den andra matchen. Så de håller ju på att få en liten lucka högst upp i tabelltoppen. Så det är ju viktigt på riktigt ikväll. Men sen finns det ju såklart andra bakgrundshistorier också. Vet du vad som är den andra liksom paketeringen av matchen utöver att det är serieledarna som spelar? Nej. Det är ju den väldigt centrala rivaliteten som har uppstått mellan de två klubbar som möts. Vi har ju då Vélez härifrån västra Buenos Aires, Liniers. Och så har vi Estudiantes nerifrån La Plata där vi var första dagen i Argentina. Vad tror du de kan träta om? Vad de kan träta om? Alltså det är ju exakt vad som helst. Rätt mycket så. För här i Argentina hittar man rivaliteter när inga rivaliteter nödvändigtvis finns. Det är det stora slaget om sjätte positionen. Okej. Rent hierarkiskt. Yes. För så är ju ändå argentinsk fotboll uppbyggd på ett sätt som har blivit etablerat. Alla köper det. Att vi har Cinco Grandes. Vi har 5 stora klubbar som är, ja, men i en annan värld än de andra. Och det är ju Boca Juniors, River Plate, Independiente, Racing Club och San Lorenzo. Alla från Buenos Aires. Men sen finns det ju några som är liksom för stora för att vara kvartersklubbar. Egentligen för små för att vara en grande. Men som ändå åstadkommit och vunnit tillräckligt mycket för att göra anspråk på positionen. Den sjätte granden. Och det är de här två som ligger närmast. Både Vélez och Estudiantes har varit världsmästare. Alltså de har vunnit Libertadores och sen har de åkt att fåla till de europeiska mästarna också. Sen är det ju frågan liksom hur man då väger och värderar, för Estudiantes har vunnit mer. De har vunnit 4 Libertadores, men det var mest på 60-talet. Och det var ju det gänget som höll på att hugga motståndare med knappnålar och trampa sönder glasögon för motståndare och sådär. Vélez, de har inte vunnit lika mycket internationellt. De har vunnit mer nationellt, de har vunnit fler ligatitlar. Men bara en Libertadores. Men det var ju för en jävla saga när de tog den. För, alltså, 18 månader tidigare, uselt lag. Mer eller mindre sist i tabellen. Inget hopp. Vart ska de ta vägen? Ja, de tog tillbaks en gammal storspelare, Carlos Bianchi, som hade vunnit titlar med dem på planen och som nu skulle bli tränare. Och så började han jobba med de egna och de unga. Och så började någonting koka och så rörde han om lite mer. Och så vann de och så vann de. Och de hade den här stommen av egna killar. Men så hade de den paraguayanska karismatiska galningen Chilavert i mål. Och har man en bra kärna och Chilavert i mål, då kan det hända grejer. För Chilavert, ja, han var en målvakt som räddade en jävla massa bollar. Han var även en målvakt som gjorde en jävla massa mål. 67 mål i karriären. Bra jobbat. En majoritet av dem här i Vélez. Och det första målet han gjorde för den här klubben, det gjorde han mot Estudiantes i matchen som gav Vélez en ligatitel. Och i förlängningen kvalificerade de för Libertadores. Och där fortsatte de vinna. De spelade mot Ronaldos Cruzeiro och de gick vidare. De vann, var det 1/8 på straffar. De vann semifinalen på straffar. Chilavert räddade och slog själv in bollar också.
Och sen var det final. Det var två matcher mot Sao Paulo, bjässen från Brasilien. Vinner 1-0 här inne. Ligger under med 1-0 och en man utvisad i returen i Brasilien. Men de håller emot. Chilavert håller emot. Det blir straffar. Chilavert är där. Vélez vinner. De är sydamerikanska mästare. De åker vidare till Japan, måste det ha varit. Och besegrade Capellos Milan. Alltså Baresi, Maldini, Costa Curta, Tassotti. Det laget. Och det är ju då färskare i minnet än Estudiantes 60-talstriumfer. Kanske väger lite tyngre, beror på vem du frågar. Sen har det varit upp och ner för Vélez sedan dess. Och för mindre än 18, för ett drygt år sedan. Nästan sist i tabellen. Allt hopp ute. Vart skulle de ta vägen? Fanns liksom ingen väg framåt. Men vad händer? Ja, de börjar satsa lite mer på de unga och de egna. Och så är det något som byggs upp. Och så börjar det koka. Och så börjar de vinna och vinna. Och ifrån förlorar någon gång. De är på en tung smäll. 5-0 mot River Plate i våras. Och då trodde man att det blir väl ändå ingenting. Men så har de vuxit ihop mer och mer och mer. Och så har de den här sviten efter sommaruppehållet där det bara är segrar. Och för bara några veckor sedan, då var det stor fiesta här i kring. För då högtidlighölls 30-årsdagen av Libertadores-segern. Och då var alla de gamla kanonerna här. Chilavert var här, tränaren Bianchi var här. Och det är klart han fick frågan. Prick 30 år sedan senast. Parallellerna går att skönja. Kan det hända igen? Och han hade som tränare det mottot. Han bara, måste alltid tro på det. Måste alltid tro på det. Och har något hänt en gång i livet, då kan det hända igen. Har det aldrig hänt, ja, då finns det alltid en första gång. Man måste tro på det. Och nu är det samma budskap från honom igen. Han står där inne och säger, mästare, Libertadores, världsmästare, måste tro på det. Har hänt en gång, kommer att hända igen förr eller senare. Och frågan är väl om den här klubben har trott lika mycket på de orden. Ja, under speciellt många tillfällen under de 30 år som har gått. Parallellerna finns där. De här tror ju på det. Ja, än så länge är de ju samlade och liksom behärskade. Men just det där att nu spelar man för stora saker. Kanske inte nödvändigtvis är sjätte positionen i hierarkin som står på spel. Utan nu är det ju titlar som hägrar. De hade en möjlighet tidigare i år när de spelade final i Ligakuppen. Men vilka mötte de? Estudiantes. Och Estudiantes vann den matchen. Det borde de inte göra nu, för de ligger typ på 20:e plats. Vélez leder, Vélez vinner allt. Nu finns det förväntan på sportslig leverans, sportslig prestation. Läktarna tar vi för givna, det kommer de lösa. Men nu vill vi fan se ett lag som lever upp till ambitionerna där inne. 10 mål på 3 matcher, det var ju skit om de ska nolla idag. Ja, vad fan har vi? 2 mål på 4 matcher. Vi ligger på 0,5 i snitt. Och det finns en charm i det. Men allting beror på vad man har kommit för. Ikväll så kommer vi såklart för folklivet och läktarna. Men vi vill ändå tro att det finns lite högkvalitativ fotboll där inne. Jag behöver läktarna för att det är ju vårvinter. Ja, lite lurigt väder det faktiskt. Verkligen. Du har ändå prickat rätt i klädsel hittills. Mm. Men jag känner nu att med 21 av spark och en sol som har gått ner, vindarna som liksom rullar runt här i kring. Det kan vara jackan som är det rätta valet ikväll. Men det är stora saker på spel och även stora arena som vi ska in på. Ja, lite för stor får vi säga. För den byggdes till VM 78. Utifrån den här kapaciteten. Fan ska spela VM i Argentina. Det var militärdiktaturens tid. De tog i för att visa vad de kunde bygga. Och vad de kunde få upp på kort tid. Så 50 000 platser. Det ska det vara här inne. Ja, men alltså Vélez är en kvartersklubb i grunden. De kanske har 20 000. Men ja, 50 år har gått. Den är fortfarande för stor. Och inte ens nu när de spelar för någonting betydelsefullt så får de in särskilt mycket mer än kanske 20-25 000 åskådare, vilket är bra. För än en gång, det här är ju inte en grande. De stora klubbarna, de är nationella angelägenheter. De som inte är grandes, det är kvartersklubbar. Det är bara det att Vélez har blivit en väldigt stor och väldigt framgångsrik kvartersklubb. Men några 50 000 platser, ja, det ska de väl egentligen inte ha på arenan. Vi ska ju gå runt
runt. Alltså det är tydligt att det är ju Fernet och Cola. Ja, alltså det är det man alltid hoppas på. Så kan man inte riktigt ta för givet att det finns till salu. Och många tar ju inga risker, utan de tar med sin egen kombo. De har liksom is och de smäller PET-flaskor med det och liksom skär av flarrar och de är förberedda. Vi är inte riktigt tillräckligt förberedda. Nej, men vi är på dag 4. Ja. Alltså, vi måste bli förberedda ju längre in vi kommer. Alltså. Jag fattar inte riktigt vad det är de gör det här. De håller på att smälla PET-flaskor med is. Lossa som de jävla. Ja. Men jag skulle bara vilja säga att man skulle hälla så mycket vatten från början. Men ja. Det är inget post på det. Nej, vi har haft 4 dagar på oss. De har haft ett liv på sig att träna. De vet nog fan lite bättre. Yes. Vi rör oss, eller? Vi rör oss. Det är inte så långt kvar. Nej, det är en timme kvar till avspark, så vi har tid. Men ja, vi är torrt i strupen. Det måste åtgärdas. Det är den minsta luckan jag har sett. Ja, men det finns stort hopp bundet till den. Jag tror att det bara är så det. Så länge burken kommer igenom så spelar det ingen roll hur. Nej. Vad då tror du att de ska börja blanda färgen? Slå och klumpa den där isen? Ja, nej, de hade ju på det ena förra. Ja, men nu har de börjat vara tetravin efter. Är det tetravin och... Ja, exakt vad jag tänkte. Men det där, de köper någon form av multivitamin. Ja, det är väl inte så intresserade av. Nej, det ska vi väl vara ärliga med. Men alltså den här, de är ganska slappa på alkoholförbudet ändå. Alltså 4 kilometer runt arenan. Det här var 400 meter. Jag började inte gå ner till finalen, men kan inte känna. Ja, is. Ja, klubbar alltså. Klubbar den som en katt liksom. Ja. Ja, det är klubbar. Det är en dålig experience. Ja, experience. Och sälja experience. Ja. Jag sa att ni vill ha hela... Hela jajamensan. Man kommer att svinga den. Nej, det är jag också. Ska jag ska också svinga. Grande. Grande. Men hon öppnar den, va? Ja, hon öppnar den. Ja, tack. Fy fan, nu kommer den. Är det isen? Ja. Nu. Jag kan ha tappat mig vatten över huvudet. Ja, men nu ska du klubba. Ja, det är svårt att gå in i vinkällare. Ja, kvalitet, nå kvalitet. Jag gillar att nykteristen här sitter och dealar och wheelar. Grande. Vad händer? Ja, nu hon letar ju på en ny vinkällare. Det är liksom så, det är snarare en källa. Ja, det var gammal. Det är liksom istället för vinkällaren har gått upp en våning för att hitta det riktigt dåliga vinet. Det förvaras på hög höjd. Nu kör hon. Jag tappar kontakten med vad som... Jag tappar kontakten med vad som pågår, du får referera. Jo, det är exakt, nu kör hon i det. En jävla flaska ska jag säga dig. Grande. Hon vinkar till kameran. Ja. Och nu kör hon igång. Nu är det vinöppnaren. Men vadå, hur grande är den? Ja, det... 1,5 liter. Aha, ja, då får vi lägga i. Ja, vi kanske får bjuda någon. Den är mest då. Klarar hon inte det? Ja, men hon blev nervös att kameran är på. Ja. Det är ingen kort process där. Nej, det är inte. Kilmes. Do the Kilmes, the full. Eso, perfecto. Ah, decoras también. Vasos también. Sí, vasos también. Glass. Yes. ¿Cómo mucho tuvieras que ir? Ya, déjenle eso. Yo voy a ir a Expect. ¿A quién le cobro dos? Sí. Al señor acá. ¿Cuántos es? 5,000. Alltså, det är så mycket runt den här lilla luckan nu. Ja, det är höga förväntningar. Känns som att så här liksom handla med sin fängelseranson. Jag hoppas du får med allt det här nu. Alltså, vi har ju blivit passerade av några i kön under den här processen. Vi har ju en stor beställning. Muchas gracias. Don't we all? Don't we all? Give me money. No. Okay, let's go. Men hur mycket vill dollars. No, pesitos.
Alltså vi har ju passerat 15 minuters markeringen nu på den här beställningen. Det är som att hon blandar en bättre drink. Alltså en kopp. Ja, men vi umgås. Jo, men vi är så nära. Men så långt ifrån. Ja, det måste ju vara typ så här när man sitter i fängelse och liksom får en ranson i veckan av någon god sak liksom. Okej, nu händer det grejer. Räknesnurren. Skalas det sedla? Hur många gånger ska du räkna om samma hög? Nu är tredje varv. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hon får en extra. Ja! Då sätts det att det apparecerar bara 19. She likes money. She likes money. Så, Erik. Ja, ja. Magnum. Klassiskt. Men nu måste vi... Ha grejerna. Ja. Men nu ser jag färg. Men nu får jag se la cosa. Goodbye. Adios. Thank you very much. Ay, los vasos tenías. Ya casi me corro los dos vasos. Perfecto. Satan, känn på den. Ja, nu ska. Ja, vi får ta det med mister eller om ni inte vet. Okay. Yes, okej. Okay. Eso será de mano, nosotros hablamos sueco. Ah, hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Adios. Nej, kör du. Nej, vi testade en gång först. Ja. Bra. Tror du på det? Inte alls. Man måste köpa kaffe. Är den här? Den? Jag har fått etiketter. Jag kastar på den söger. Bra, bra. En till. Katten. Ja. Okay. Wow. Hej! Bra, Erik! Du ser, katten! Ja, just. Sir, now full Argentine citizen. Full Argentine! Okej, du... Mass! Nej, det är du håller på med. Kanon! Den här vägen är ju alltså ett kilo. Magnum! Kom! Sådär, eller? Ja, det blev väl bra. Ja. Det här var jag imponerad av. Ja, men det var, jag hade ju katten liksom. Ja, men det kändes som att du liksom fick upp självförtroendet. Nej, jag hade lågt självförtroende, men jag hade metodiken, jag hade tilltro till processen. Jag kände att katten kommer ta mig hela vägen fram. Nästa gång ska vi ha kniv, för de skär ju av där. Ja, exakt, och vänder dem upp och ner. Exakt. Okej. Okay. Du har jobbat. Bra. Det gjorde vi bra. Magnum. Salut. Salut. Kvalitet. We'll be right back.
liksom de senaste dagarnas primitiva Argentina-liga-fotboll. Det här är ju det man ändå kan tycka att man förtjänar uppe i toppen av en så här konkurrenskraftig liga. Framåt, fartfyllt, vägvinnande, gör mål, skapar chanser. Alltså vi har 1-0, men om något ska vi vara besvikna. Vi är blåsta på 3 drömmål. Vi har frisparksvariant, klack, insidan av stolpen. Vi har en kille som kört liksom Roberto Carlos-skott med ytterskruv från kortlinjen. Och så har vi en frispark som är uppe i krysset men slår insidan av stolpen av ut. Så ja, vi hade kunnat få ett riktigt fyrverkeri, men vi är ju väldigt belåtna så här långt. Ja, vi fick ett fyrverkeri i början. Ja, just det. De sköt upp grejer och exakt, liksom. Exakt. Kurvan är ju med såklart, som den alltid är. Men, är det synd om dem att vara med på sån här stor arena? Alltså, jag tycker ju den funkar. Det är klart att ta bort det tomma, stängda läktaretaget på den andra långsidan. Pressa ihop det ännu lite mer. Bygg ett tak om du så vill, men det gör de inte här i Argentina. Det är klart att det hade kunnat vara något ännu större och maffigare, men jag trivs bra här liksom. Det är ju, ja, men det, sommarenen är ofta den här karaktären, den här identiteten. Det känns som deras egen, inte en kopia på något jag sett förut. Jag älskar elljusen. Väldiga elljus. Alltså, det är ju en Coca-Cola-bok för mycket, men annars är den perfekt. Eller? Annars är den perfekt. På andra sidan är det utan Coca-Cola. Ja, de är perfekta. De är optimala, exakt. 2-4. Nej, men allt är bra. Så när man kommer in här med, när man möts av ett monster till arena. Alltså, gå igenom alltså, alla trapporna som är öppna. Allt är öppet, blåsten kommer in. Och sen kommer ut här, du kan liksom ändå se staden. Det är jävligt mäktigt. Ja, men det är ju uppsidan med att arenan är så stor och så brant och så hög och så imposant. Det ger ju ett mäktigt intryck. Och fortsätter de så här, fortsätter de göra mål, vinna matcher, toppa ligan. De blir nog några fler, några tusen fler för varje match. Och fram emot slutet av november, ja, kanske ändå. Vem vet, kanske har de 45-50 tusen här då. Men vi har 45 minuter kvar och det är ju superklassiska, absolut. Men alltså, det är en av få gånger man känner att man vill se mer fotboll i andra halvlek. Ja, man ska inte bara kolla på läktaren. Nej. Man tittar lite på planen också, för de gör bra grejer där ute. Och det piggar upp. Ja, det gör det Yeah.
Känner att nu närmar sig titeln redan. Ja, verkligen. Jag har precis passerat halvvägsbojan för säsongen. Men jag kan ju hålla med. För nu har ju ett imponerande Veles ryckt till sig en rejäl lucka. Det är 6 poäng ner i tabellen. Och det var ju sannolikt en prestation som berättigade till seger. Ja, alltså de kan försvara. Bra målvakt. De kan anfalla. De hade 200 målchanser, men vi fick se 2 mål i alla fall. Det borde ju ha blivit 8-0. Det hade varit rättvisande siffror. Och de hade ju jäkla otur. Hade de 3 i virket, något bortdömt mål. Slog ju för sig bort något friläge också. Ja, det där kan väl komma att straffa längre fram under säsongen. De får väl effektivisera det. Men nu har vi ju ändå sett en del argentinsk fotboll. Och även om Estudiantes var rätt svaga så är ju Vélez det överlägset bästa lag vi hittills har skådat. Ja, och det var skönt att se. Ja, det tycker jag faktiskt. Riktig fotboll. Ja, fotboll med en idé. Fotboll som ville framåt. Men vet du vad som är det fina nu? Är det den där sjätteplatsen? Ja, den de får kämpa lite till. Ja, nej, den är väl inte riktigt avgjord. Den där liksom pendlar och kommer och går över generationer. Men tabellen är intressant nu. Tabellen är pikant nu. För som sagt, 6 poängsledning för Vélez. Bara det är ju spännande. Men sen kan man ju kolla vilka klubbar som kommer där bakom och jagar. Det är liksom Talleres, det är Huracán, det är Unión. Det är andra småklubbar, det är ännu mindre klubbar. Det här tycks kunna bli säsongen då samtliga grandes faller ifrån mer eller mindre. Okej, visst, River har börjat röra på sig och de är väl den främsta utmanaren, skulle jag säga. Men det här kan bli uppstickarens år. Vélez, absolut. Kanske någon ännu mindre. Men på ett sätt vore det ju väldigt välbehövligt. För precis som alla andra ligor numera har ju argentinsk fotboll absolut haft ett problem med att slagsidan har varit för stor. Det är Boca eller River eller något enstaka och Racing. Någon av de absolut största. Vélez vann liga senast 2013, det är 11 år sedan. Sen dess är det en enda gång som inte en grande har vunnit. Och det var Lanús för 7-8 år sedan. Så det behövs en ny vinnare. Vélez är bäst positionerad. Men erbjuder du mig någon ännu mindre klubb underifrån, då kan du få nysa också. Men nu har vi pratat mycket om fotbollen, men det var fan bra på läktaren idag ja, också. Ja, men vad fan, det är klart att det gör ju någonting med känslan. Alltså, Superklassico. Då är ju Boca Juniors så dåliga att det faktiskt ändå trycker ner läktaren lite grann. Nu är ju Vélez så bra och på väg mot något så spännande så är det klart att det lyfter. Jävla svung. Och både liksom kortsidan men också hela långsidan. Jag tycker det gör någonting också även ifall den andra inte är full och det är stängt över taket. Man tänker inte på det. Nej men det blir ju också lite den effekten för kortsidan håller ju alltid igång. Det har ju varit alla matcher vi har sett hittills. 90 minuter,
Visst, det går upp och ner lite intensitet. Ibland är det bara banderistan, batteristan som smattrar på. Men den är ju alltid påkopplad. Sen är det just när det händer något, när de trycker framåt, när de gör mål, ja, då lyfter resten av arenan också. Och då är det ju, ja, perfekt storm. Det är en jävla kanonmåndag. Alltså, när vi hittade den där lilla luckan. Var det då kvinnan, det verkligen liksom steg uppåt? Ja, det hade varit tungt. Du liksom var tvungen att pressa fram entusiasm fram till dess. Mm. Men luckan, kvinnan, kattsvingen. Exakt. Var det, ja. Jo, men då vad var det han sa till oss? Att vi var när det hade krossat isen. Ja, vi var väl fully accepted as Argentinian citizens. Ja, det är det jag vill vara. Nej, vad fan, vart är mitt pass? Ge mig dokumenten, documento por favor. Okej, okay, så att det känns som att där klarade det. Där var vi liksom fulla. Nu har vi sett bra fotboll också. Två mål idag och bra lättupplevelse igen. Ja, och för varje omgång det ser ut ungefär så här, så blir ju tabellen mer och mer aptitlig. Då kan man gå och kolla någon 0-0 match och ändå liksom kalkylera vad det egentligen betyder för tabellen. För som sagt, ny vinnare, Vélez eller annan klubb, det vore kul. Jag tror det vore bra för argentinsk fotboll. Jag har sagt det, i år i året. I år i året, jag säger inte emot, det gör jag inte. Det är fel plats att ta den striden.